Allihopa, välkomna till min tredje video. Så vi tänkte göra en girlfriend tag idag. Jag har frågorna på min dator. Vi ska svara på dem nu. All right. När och var träffades vi? Vi träffades första året i gymnasiet. Alltså blev det för ungefär 1,5 år sedan. Innan insparken så var vi hemma hos mig, ett gäng tjejer och förade. Och då träffade vi oss. Undrar vilket datum det var? Det var någon gång i oktober. Ja, för oktober så är insparken här. Så det var VGs inspark, det var tema... Vilda västern. Så jag blev utklädd till... Cowgirl. Nej. Jag var utklädd till... Ja, skojar. Elsa var utklädd till cowgirl. Ja. Martina var utklädd till indian. Ja. Så var det. Precis. Vi hade en gemensam vän. Mm. Så den också hade bjudit mig dit. Och sen dess var vi bara, var det vi två? Så var vi liksom. What did you first notice about each other? Okej, vad lade du märke till först? Ja, varandra och så var det. Okej, okay, du kan börja. Shit. Jag skulle säga att det är typ... hennes fina ansikte. Hennes jättefina. Som jag gillar väldigt mycket. Jag tyckte det var ganska... Du verkar lite snoppig. Det är väl typ det. Det första jag lade märke till Martina, det var inte hennes rosa hår, tror du eller ej, för det är nytt. Det hade inte rosa hår då? Nej, det hade hon inte. Det var ganska blyg i början. Och i början, jag trodde inte jag skulle gilla dig från början. Nej. För du hade inte pratat så mycket. Nej. Men jag gillar dig, för du var mycket snällare. Nej, vad jag trodde! Hon var rolig, okej? Vi klickade bra liksom, det är när man kan prata med någon som du bestämt. Ja, who first asked the other out? Så vem... Martina. Nej! Skojar du? Nej, det var du! När hade jag frågat dig? Nej, när jag frågade dig. Du frågade... Ja, så här. Elsa och jag gick i samma skola då. Så Elsa gick fram till mig och bara, vad ska du göra finalen på Melodifestivalen? Och jag bara, jag vet inte. Och då sa hon att vi borde titta på den tillsammans, man hade en sleepover. Så då hade vi vår första sleepover. Mm. Och så hade vi fått spara tillsammans, smaka käk. Så det var vår första dejt kan man säga. Ungefär. Sen hade Martina haft sin 16-årsfest innan det. Och då kände vi inte varandra så jättebra. Nej. Men det var väl då efter det vi började prata mer. Precis. Så det var Elsa som initiated everything. Vem sa jag älskar dig först? Det var Martina. Nej, tror du det? Ja. Okej, det måste jag ha varit på en fest. Sånt här lägger man ju faktiskt inte riktigt märker till när man är kompisar. Men det är sant, jag ska vara så det är lugnt. Vad fick dig att inse att du älskade henne? Det var väl att vi blev väldigt nära snabbt. Allting var så himla enkelt bara. Det bara funkade. Ja. Ja. Och sen, hon finns alltid där. Ja men precis. Så... Jag sitter här och väntar vid telefonen. Ja, det är en rolig strömmings. Martina var inte med då, men jag och mina andra kompisar, Vilma bland annat, vi hade varit på en fest i Täby. Oh my god. Och sen skulle vi åka därifrån. Vad var med klockan? Klockan var 3:15 ungefär och vi kommer inte därifrån. Och vi det var inga bussar. Nej, så jag ringer faktiskt Martina. Hon svarar. Hon vaknar liksom, jag väcker henne. Och så frågar jag henne, bara snälla kan du komma och hämta oss? Jag har moppebil, för er som inte vet. Så, och det var väl lite panik i den stunden. Och Martina, hon kommer faktiskt och hämtar oss. Hon går upp ur sin säng och hämtar oss i sin pyjamas. Ja, hon lagade mat på oss också. När hade vi vår första kyss? Min studie, alltså. Innan sommar. Ja. På en fest. Nej. Ja, det måste vara på en fest, det vet jag. Alltså du minns inte? Nej, jag minns inte. Men jag trodde du sa att du mindes. Nej, jag har ingen aning. Jaha. Jag kommer inte alls ihåg. Jag antog bara att okej. Säg då, jag kommer inte ihåg. Jag minns ju inte heller. Men vi kan säga att det var säkerligen på en fest. Ja. Av våran grej när vi gör fest där. Så brukar jag börja så här.
liksom för en buss. Precis. Precis, ja. Finns alltid där. Ja, finns alltid där. Om du inte är inlåst i ett rum någonstans. Okej, så hur många gånger per dag pussar ni varandra, kysser ni varandra? Ja, vi träffas inte varje dag. Vi går i olika skolor. Ja, precis. Ja, men jag skulle säga... När vi väl ses. Okej, så när vi ses en vanlig dag så är det minst två. Ja, skulle jag säga. Men om det är en fest så blir det kanske 10. Det blir fler i alla fall. Ja, det blir många. Vad är det du stör dig på? Det är väl... Eller, ibland typ... Okej, det jag stör mig på är att hon kan inte sova i samma säng som hon. Oh my god! Där har vi det! Alltid! Det är alltid så här. Om jag och hon sover här så får jag sova i ett annat rum. För att hon kan inte sova i samma säng. Nu måste jag bara säga att du, den här, hon är den enda som jag har kunnat sova i samma säng som faktiskt. Mm, så hon har fått äran att göra det. Två gånger, eller va? Två gånger. Men du flyttade upp, den ena gången flyttade du upp från mig. Jag tycker det är jobbigt. Det är en väldigt liten säng det här. Det är en... Okej, nu ska jag klara det. För Vilma har ungefär den här storleken av säng. Hon har mindre. Ja, mindre. Och vi sover alltid tillsammans. Men just den här tjejen klarar inte av det. Det är obekvämt. Nu har jag liksom jättemånga lediga sängar i mitt hus. Varför skulle inte jag vilja sova helt själv i en jättestor säng? Det är ju jättepassigt. För där blir man, så är man helt obekväm och bara... I don't like it. Och det stör jag mig på. Okej, jag har en grej som jag kan stå mig på. Vadå? Okej. Alltså, många tycker att Elsa är lite snobbig. Ja. Hon framstår lite snobbig. Och jag menar... Hon kan framstå som det ibland. Nej men, ja, så det kan jag störa mig på. Vad är vår favoritmat liksom? Gud, jag måste tänka. Vad är min favoritmat? Elsas favoritmat, jag känner att det är någonting fint. Jag vill inte klassa den liksom. Hummer eller någonting. Jag älskar skaldjur. Det gör jag faktiskt. Du älskar skaldjur? Ja, och hummer, det är sant. Men är det din favoritmat? Nej, eller jo, skaldjur är typ det. Mm. Du gillar såhär, vad heter det? Heter det högrev? Högrevsburgare, så jävla nice. Ja, jag hade smakat det, jag är jättegod på högrevsburgare. Ja, men jag är inte lika komplicerad som du. Nej, nu har jag min favoritmat i min privata bio. Du vet min privata Instagram. Nästa. Okej, vad börjar du på? Pasta. Pizza. Ja, pizza. Men det är ju speciellt. Jag måste ju äta speciellt. Alltså, ja, min pizza ska Hawaii. Vara... Mm-hmm. Och Hawaii-pizza. Men det ska vara utan skinka. Och sen måste jag ha BNS och doppad. Ja, just det. Ew. Vad hatar vi för mat? Vad är det jag säger att jag bara inte kan äta? Det är någonting. Det är någonting. Mm. Just det, var någonting jag tyckte var jättekonstigt. Pesto! Ja, pesto var det. Pesto, jag kan inte äta pesto. Jag kan inte äta pistache av något slag. Jag kan inte äta broccoli eller broccolisoppa. Okej, jag då, vad hatar jag? Du hatar. Nej, men du är lite så här, du gillar inte så mycket snabbmat så mycket. Nej. Du är lite för fin. Blodpudding hatar jag. Ja, okej, så att jag fäller lite på den. Men... Ganska mycket. Vad har vi för stilar liksom? Vad har du för stil, vad har jag för stil? Ja, okej, Martina har en väldigt vågad stil. Det märkte jag när du var så året. Hon köpte en silverjacka till Valdi. Okej, vad brukar jag på med mest? Vad är min? Korta tröjor. Alltid korta tröjor. Vi ska åka någonstans, även om det är kallt har hon en kort tröja så att den där smaken syns. Sen har hon byxor som har väldigt låg midja. Och sen nu på senare tid efter Kenzo och H&M-samarbetet har hon alltid på sig sin Kenzo-jacka. Och alltid en liten crossbody bag. Jag har aldrig stora väskor. Jag fattar det. Ja, men väldigt annorlunda vågad stil. Såhär, ni vet, så mycket bloggare som har en speciell stil som inte alla andra har. Elsa har en väldigt preppy stil. Hon älskar Blair Waldorf. Ja. Ja, skolstilen liksom. Du har ofta på dig tjocka strumpbyxor, en sån här kjol, typ ett par prime boots. Korta har de mycket. Nu har vi svarat på jättemånga frågor, tror jag. Mm. Och
Ja, ni har säkert klickat på den här videon för att det står girlfriend time. Ja, men vi har en liten hemlighet att berätta för er. Mm. Att vi är tyvärr inte tillsammans. Inte riktigt, men man kan ju faktiskt nästan säga det. Ja, utstrålar ju sådana vibes liksom. Ja, men ja, eller hur? Ja, nej, men det är många av våra vänner som tror det. Och vi säger det ganska ofta. På fester. Mm. Jag brukar säga det när Elsa står och pratar med en kille. Då säger jag, hej. Ja, jo, så här ligger det till att jag och Elsa, vi är i ett öppet förhållande. Så att hon får haffa andra killar. Men hon får inte ha ett förhållande med någon annan. Nej. Det har vi två. Precis. Ja, det är det jag forever. Ni får gärna prenumerera på min kanal. Big like. Så ses vi i nästa video. Ja. Hejdå!